I snitt kostar ett körkort 18 000 kronor. Cirka 13 000 kronor går till dyra körlektioner hos en trafikskola. Trafikläraren har varit den enda som har haft kunskapen om vad som krävs för att klara en uppkörning. Läraren vet alla moment som kan komma på en uppkörning och de vet hur momentet ska genomföras på ett korrekt sätt. Problemet är att det är väldigt dyrt att gå på trafikskola. För att lära dig grunderna i hur du ska sitta korrekt, hitta dragläge och börja växla tar det i snitt 7 lektioner, alltså runt 4 600 kronor. Nu finns ett smartare sätt. Vår nya app innehåller 34 lektioner som går igenom alla moment du måste kunna för att klara en uppkörning. Genom pedagogiska filmklipp kan du och din handledare övningsköra privat lika bra som på trafikskola. När du gått igenom lektionerna i appen kommer du enkelt att klara din uppkörning och samtidigt spara tusentals kronor på dyra körlektioner. Ladda ner appen i App Store eller Google Play.